För drygt en vecka sedan kom beskedet att poplegenden David Bowie har avlidit i cancer. Nu berättar hans exfru Angie Bowie att gemensamma sonen Zoe Bowie, som bytt namn till Duncan Jones, inte vill träffa henne. Enligt Mirror säger hon att de inte träffats på 28 år. Angie ska vara den som från början så upp kontakten för att skydda David Bowie då han uppges ha varit beroende av kokain. Angie lät därför Duncan Jones vara med sin pappa. Jag visste att jag behövde rädda David och genom att ge honom vår son hade han en anledning att fortsätta leva, säger hon enligt Mirror. Hon säger enligt sajten att det har gått lång tid, att sonen bestämt sig för att inte träffa henne och att det är helt okej.